Det syns inte utanpå, men jag är född med hjärtfel. Den enda skillnaden är mitt R. Jag är 37 år gammal och har gjort 2 stora hjärtoperationer. Och jag vet att jag kommer få behöva göra fler för att kunna få bli äldre. Jag har inte den orken som mina vänner har idag, men jag lever. Och med hjälp av forskning och sjukvård så klarade mitt hjärta av att jag fick vara gravid. Så till min älskade dotter, jag vet att forskningen kommer gå framåt så att jag kommer få bli äldre och kunna se dig växa upp och bli den kvinna som jag vet att du kan bli. För att jag ska kunna fortsätta leva mitt liv så behövs det mer pengar till sjukvård och forskning. Mitt hjärtfel syns inte. Hjälp oss synas.